Tjenare, idag tänkte jag att vi skulle göra lite hamburgare här i husvagnen. Jag har gjort hamburgare förut, men det är ju gött med hamburgare. Vi har stekhällen, vi kör lite vanlig nötfärs, lite lök, vi blandar en dressing. Det blir gott. Häng med. Vi börjar med att tända upp hällen. Så får vi lite värme i den. Så, då skulle jag ha lite potatis. Vi kör lite klyftpotatis till detta. Det tar ju längst tid. Då tar vi bara och... Ja, den blir lite tjocka. Vi kör så. Lägger den där. Är ni med? Delar den en gång till så går det lite fortare ju tunnare de är. Sen ska de inte vara för tunna heller. Det är 4 snitt. Undrar ni varför jag inte är i fjällen? Ja, det är så att Abbe har skadat sig i benet. Det börjar gå över lite grann, men han har inte blivit riktigt bra än. Så vi får se om vi vågar dra iväg på något äventyr. Vi får köra lite matlagning och så får vi gå runt lite här i Varberg och titta lite på lite sevärdheter. Det finns ju en del spår och grejer man kan gå här med. Vilket berg med potatis. Det här blir varmt. Tar vi lite olja. Tar vi rätt mycket olja faktiskt. Ta lite. Tar vi de här härligheterna här. Jo. Vi är attackerade av fåglar här. Det ska vi ha till såsen då. Det är klart att jag glömde ta en sked då givetvis. Då tar vi ut. En. Vi tar ut 3 gurkor. Det kan vara gott. Och så tar vi majonnäs då. Typ. En halv burk. Vill man kan man slå en egen majonnäs. Men Hellmans
är väldigt god. Den är bästa köpmajonnäs som man kan köpa. Och så skär vi ner lite gurka. Som vi hackar ner. Finhacka där. Vi har lite salt på potatisen. Vi kör lite svartpeppar också. Och det kör vi även här i. Lite svartpeppar. Och lite salt där. Nu är det ju salt ifrån salt. Oj! Nu är det salt ifrån saltburkan. Sen kör vi lite ketchup. Nu hade jag inte min den här vanliga gula senapen. Men Johnnys får det bli bra med. Det blir lite sött och gott. En matsked ungefär. Vitt svart så har vi gjort oss en dressing. Fantastiskt god. Och sen ska vi vända lite på de här. Lite tomater också. Det glömde jag ju med. Det är ju trots allt semester. Skål på er då. Trevligt semester. Jag hade haft några stora tomater egentligen, men nu hade jag inte det. Jag hade slarvat i inköpen här. Det blir bra. Jag har inte haft problem med fåglar som jagar maten och sånt här, men det är en här nu som har blivit lite ätrig. Och det är färdigt. Det är färdigt.
hamburgerost idag för att bli kokt. Det har vi inte provat förut. Den är också inplastad som vanligt. Så. Gå in med lite lök där. Och det var ju gött sist jag gjorde dem, så hade vi lite öl i dem här. Jag vill lite öl i dem, det är gött. Jag kan få lite köttbullar också, lite puckar. Va? Jag bara pratar med en granne där borta. Då kör vi på lite puckar. Lite salt och lite peppar. Mm.
stänger av den yttre ringen där. Ja, så här kan det gå till ändå när man lagar mat i husvagnen. Det är inga större kostnader. Så, nu är det nog dags att vända här tror jag. Nej, det kan gå lite till. Nu vänder de först. Men löken blir lite smått karamelliserad. Salt och peppar igen. Idag kör vi korvbrödsbagarens bröd. Där borta har vi Jesse också. Där vi får med Jesse på bild. Där kommer Jesse. Jesse är ju First Camps, vad heter det? Maskot. Men nästan färdiga nu hamburgarna. Fantastisk måltid. Jag tar och lägga upp de här. Här är ett avlastningsknep. Pappa är det bonden. Ja. Så. Tror jag blir bra där. Stänger vi av. Och så har jag en ostskiva här om jag får loss igen. Den här skulle jag ju lagt på för en stund sedan. Det glömde jag, men jag lägger den på den där. Det är faktiskt i stort sett bara jag som vill ha ost, så att det är ingen fara. Har vi en bottendel. De lägger vi åt sidan där.
vi en tomt där också. Och då vill jag ju alltid ha lite dressing i botten, gillar jag att ha. Så. Kanske lite rålök. Så. Sen tar man hamburgaren. Lite utav den här karamelliserade löken. Några skivor saltgurka. Och sen skulle man haft den där yellow mustard, men nu får det bli Johnny's då. Det går lika bra det. Ja, men måste man alltid följa alla recepten till punkt och pricka. Så. Och så kanske lite ketchup till pommesarna. Se. Det är ju fantastiskt. Jag glömde att ta sallad, men ah. Mm. Ja, det här är så gott. Det går inte att beskriva i ord. Koken här håller på. Det blev lite rinnigt, men det fick gå ändå. Skål. Här var ännu ett recept. Hoppas det ska smaka. Så syns vi snart igen. Hoppas det kan bli lite äventyr runt här i Varberg istället då. Vi får se vad vi kan hitta på. Hej på er! Trevlig semester!